Vi har suttit och skrattat med vår gäst här i pausen. Och det passar rätt bra, för han brukar säga att det är så enkelt som att vi behöver skratta åt eländet, åt oss själva och åt makten och härligheten. Ja. Mycket klokt, Thomas Pettersson. Välkommen hit. Tack så hemskt mycket. Ja. Nu ska du ut och roa oss och göra livet lite lättare för fler människor under våren. Ja, det är ju tanken. Ja, det var den här tillbaka till verkligheten. Ja, det är en ny premiär. Ja, det är det. Det har varit jätteroligt. Jag har gjort en runda från Luleå och ner till Skåne och kört runt. Och jag har begärt och jag vill ha tips från allmänheten om saker som var tänkta och var genomtänkta men som inte blev så genomtänkta sen när man tänkte efter. Det är själva idén med tillbaka i verkligheten heter proven för att jag är tillbaka och det är verkligheten och folk verkar tycka om att träffa mig i verkligheten för det säger de när de ser mig. Hej Thomas, kul att se dig i verkligheten. Så att det är väl på den vägen ner helt enkelt. Och då dyper du själv, åh vad skönt, jag är i verkligheten. Ja, precis. Det är då jag får reda på det kan man säga. Så att, vad är det för underbart. Tips du får då? På sånt där som är genomtänkt men sen visar det sig att det inte var så Ja, alltså väldigt smart. Mycket är ju det som folk irriterar sig på. Det är väldigt mycket trafiksituationer. Jag har fått metervis med rondeller och trafikljus. Och så här. Men det kan man inte göra så mycket kul att vara. Men sen finns det ju jättemånga roliga situationer. Både i det stora och i det lilla. Jag fick en underbar från Vadstena där kommunen hade kommit på att vi ska införa en gratis buss för de riktigt gamla. Så de enkelt kan ta sig från lasarett till apotek till det är olika ställen och så här. Och ja, det är ju en bra idé, sa man. Och den blev så populär så att de kom på att det här kan vi avgiftsbelägga. Vilket lite tog död på idén med en gratisbuss. Ja, verkligen. När man då gjorde det kom på att ja, men vi får ju inte ta betalt med kontanterna. Men då tar vi att de får betala med sina smartphones. Och är det någonting riktigt gamla människor har så är det ju inte smartphones, det är ju växel. Så att bussen går tom fram och tillbaka i Vadstena, sägs det. Så nu kallar man den för nykteristen för den är aldrig full längre. Det är ju jätteroligt. Sådana där är ju jättekul att få. Men även de här små grejerna när man själv, det var en kvinna som berättade i Mörrum tror jag det var, att hon jobbar i en kiosk och det är bara folk ifrån trakten som kommer där. Och så en dag kommer en engelsk man och köper cigaretter och hon säger, I have to ask you, do you have leg? Alltså det här som inte man, du vet, sådana små grejer som är lite som roliga. Eller kvinnan som var läkarsekreterare och skulle se vilka som skulle bo ihop med vilka på läkarkonferensen i Danmark. Så hon gick in och ropade in liksom till överläkaren. Har du bestämt dig för vem du vill ligga med i Fredrikshamn? Och det är sånt där som också blir jätteroligt. Vad sa han då? Nej. Du får det väldigt intressant. Så de här små sakerna som vi tyckte vi tänkte igenom, de är ju jätteroliga. Men du är verkligen en av dem. Du är ute överallt. Finns det något ställe i Sverige som du inte har varit på egentligen? Jo, det finns några bygdegårdar kvar här och där, men jag har ju ganska många Folkets hus och bygdegårdar jag har varit på. Så att jag har ju en sån här karta hemma med nålar på konstiga ställen och det är ju många roliga små orter jag har varit. Men större städer finns det nog inga jag inte har varit i. Men du har ju ganska bra, du har ju fingrarna i Sveriges syltburk helt enkelt. Ganska bra koll på stämningarna liksom. Är folk glada? Skrattar de mycket runt om i landet? Ja, men alla frågar så här, men skrattar man åt olika saker i olika delar av landet? Och det tycker jag att man gör. Alltså det är ganska likt överlag. Sen skrattar man olika länge, olika mycket kan man säga. Vad som är typiskt för Stockholm är att man är ju lite försiktigare. Man väntar lite och safear upp sig så att de andra skrattar först. Man kan inte säga att man är lite tråkigare i Stockholm. Nej, faktiskt. Men man är lite osäker för man är inte en homogen massa. Man är massa inflyttade folk från olika delar så att man vill inte börja skratta först för då är man ju lantis som har väntat till de andra. Så det tar lite längre tid i Stockholm. I Norrland så säger de till mig, ja men Thomas, vi kan ju inte skratta ut allt på en gång. Vad fan, det här ska vi leva på hela våren. Så att det är olika så kan man säga. Du är duktig på att fånga upp aktuella händelser och driva lite med dem. Vi ska titta på ett klipp från din förra scenshow, Skakad, inte störd, där du fångar upp ett då aktuellt ämne. Och samma det här också förra året, då var det ju vildsvinen. De här aggressiva, attackerande vildsvinen som då var frekvent förekommande på våra löpsedlar. Det var inte så många i skogen, men på löpsedlarna var de frekvent förekommande. Då hade TV4 tidigt i morgon 7 tagit in en viltexpert som var där. Jag satt och drack mitt morgonkaffe. Och då ställer de han och säger, ja, vad ska vi göra? Ska vi vara rädda för vildsvinen? Ska vi vara rädda när vi är ute och plockar svamp och joggar och allt vi gör? Och han säger, nej, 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 sa han. De är så skygga. De springer långt innan ni hinner se dem. Gött, tänkte jag. Tog en sipp på kaffe. Då säger han i nästa andetag, nej, nej, det enda vi har problem med i Sverige vad det gäller attackerande vilda djur i skogarna, så är det fula älgar.
det för samhälle vi lever i? Om till och med älgarna har börjat supa ner sig, vad är vi nu på väg, kände jag? Jag visste att den riktiga kungen har varit utsatt rätt rejält de sista 4-5 åren, men att skogens konung var lika illa ansatt, det hade jag ju ingen aning om. Jag har tyvärr ingen uppdaterad statistik på hur det är just för de fulla älgarna, men vi känner med dem, hoppas att de får den hjälp de behöver. Helt enkelt. Ja, men de sa ju också att det var ju för att de åt jästa äpplen, och jag sa, är det roligare då? Man kommer ner till Ica vid sjutiden, där står en älg överåk och säger, hej, hej, kan du fixa på sig Ingrid Marie till mig? Det är ingen vacker tid vi lever i. Alltså. Men du, kommer folk liksom med mejlande, eller kommer de med en anskriven lapp, eller stannar det liksom i busken? Ja, det kommer mycket mejl, och det kommer mycket, mycket. Så ja, den här storyn om Vadstena hade jag redan innan, men sen när jag var i Mjölby tror jag det var, som det kom in en lapp till mig att den hette, kallas för nykteristen, så att det kommer på grejer efterhand sådär, så att det är kul med engagemanget. Ja. Det är ju säsong för nyårsrevyer, ja. Nu, lokala sådana där, ja. Ofta rätt roliga, ibland ja. Inte lika roliga. Men vad tror du under det här året, vad är det för händelser som platsar i årets nyårsrevyer? Nej, jag funderar på det, jag ser ju mycket revyer med både i Falkenberg och nere i Arlöv i Malmö och sådär och några till. Och de är ju ofta duktiga, de har ofta en årskavalkad där man sammanfattar året med lite händelser, med lite musik till. Och jag funderar lite grann på det när jag skulle hitta att de stora grejerna har ju varit Brexit givetvis, och om sen det kommer bli 34 eller något liknande, eller ska hela rasket rivas, jag vet inte, eller att don't leave me this way kan det funka också, tror jag för sig, men och sen det andra är väl då Donald Trump som kommer väl vara en av de stora nyheterna i år, och jag tror ju inte man kommer köra smooth operator till det, utan det behöver mer bli a coming like a wrecking ball, eller eventuellt jag ljuger så bra. Men han är bra gubbe, vad är han inte också med peruken? Ja, han kommer att vara väldigt populär, det tror jag. Han kommer att vara han kommer vara i många olika varianter och sådär. Så Bob Dylan, om han skulle komma eller inte komma. The answer was blowing in the wind, givetvis, det får man väl säga. Sverige kom in i säkerhetsrådet och det måste bli öppna din dörr. Eventuellt, kanske, jag vet inte. Sen... Jag testade den på Margot Wallström i morgon. Hon kommer hit då faktiskt, vi pratar om just det. Ja, men bra. Ja, men och sen var det mycket skandaler, givetvis. Det var ju både Mehmet Kaplan, det var Åsa Romsson, det var Mona Sahlin och Aida och Yasri Khan. Kanske sträcka ut en hand, jag vet inte om det kan funka på Yasri Khan. Men... Aha, det var han som inte ville hälsa med handslag precis. På vår reporter. Så att det är väl några där, Under Pressure kan också funka på att sjunga på dem. Sen var det också, vi fick ju mycket stora födslar och dödslar givetvis. Födslarna var ju lite tråkigt för Carl Philip och Sofia som bara fick Alexander den store, medan då Victoria och Daniel vann en Oscar. Så att det var ju... ja, det finns inga gränser för... Det fanns ju inga gränser heller ett tag. Och det fanns inget tak. Men sen så fick vi införa tak för att stänga våra gränser. Vad det gäller flyktingbiten, där kan väl vara jag trivs bäst i öppna gränser. Jag vet inte. Påven dök ju upp och klarade sig nästan ett helt dygn. Han var så poppis och alla sa, åh pappa, pappa, och det vallfärdade folk. Och han klarade sig nästa sista timmen, sa en journalist. Hur är det med, med kvinnliga präster? Och där gjorde han bort sig, där skete sig rejält. Och han sa också att svenska män åker utomlands för att träffa kvinnor för att svenska kvinnor är så starka. Så jag vet inte, han gjorde bort sig där, men... Påven kan väl ha det I am the great pretender möjligtvis, jag vet inte. Sen kan det bli ett problem med alla de här döda. Alltså man brukar varje revy också ha någon... Vi fick en hel revy här. Ja, men jag kör alltid. Säg stopp när det börjar närma sig. Men också, man brukar alltid ha någon liten dödsruna med ett collage med låtar från någon död artist. Och där har vi ju problem i år när det var både i fjol när det var David Bowie, Prince, George Martin, George Michael, Leonard Cohen, Fredrik Wadling, Henkan Henriksson och Josefin Nilsson. Det var för många där, så det blir nog svårt att göra en dödsruna över dem där. Thomas, alltså, ligger du så här på nätterna så bara bubblar det fram? Ja, det är sånt här jag funderar på. Det här jag tycker är kul. Och... Thomas Pettersson, aktuell roligt att ha det med här. Tillbaka i verkligheten. Ja, tackar. Ja.